god kväll. Idag häktades två tonårspojkar på sannolika skäl misstänkta för en gruppvåldtäkt mot en kvinna på Lindängen i Malmö i början av februari. Båda pojkarna nekar till inblandning. Det var en natt i februari som en kvinna utsattes för en misstänkt gruppvåldtäkt i en lokal på Lindängen i Malmö. Det som gör den här våldtäkten speciell är att de misstänkta förövarna är unga, vissa av dem under 15 år. Och det är ett ovanligt fall för Malmöpolisen. Det är inte vanligt, det är det inte. Hur många gånger har du stött på det? Två gånger. Så bara kan jag. Sen har jag någon kollega som också gör, och hon kanske har haft också en två, tre stycken under de sista åren. Så att det är ju inte vanligt, som tur är, eller vi ska säga. Vad tror du det beror på? Ja, det är ju så många olika faktorer varför sånt händer och varför man gör på detta. Det är ju inget vi analyserar direkt, utan vi vill bara koncentrera oss på brottet. Sju pojkar misstänks vara inblandade i gruppvåldtäkten. Två av dem häktades idag på sannolika skäl misstänkta för grov våldtäkt. Eftersom de misstänkta är under 18 år kopplas de sociala myndigheterna in. Och där ser man att unga som begår den här typen av brott ofta också själva kan betraktas som offer. Jag tycker som alltid när barn gör hemska saker, alltså, och brottsliga eller andra normbrytande beteenden, så ser vi ju på socialtjänsten alltid att de också är offer i någon ände. Jag skulle nu vilja säga det, att det är inte alltid så att de tänker att det är ett brott på det viset, utan de ser det mer som någonting de gör och någonting som händer.